Okay, Riders, random start. Riders ready, watch the gate. Vi ser nu att Christian Lundin som ligger före Mikael Edlund. Och så har vi Per-Olof och Sebastian Sandberg. Men nu är det Christian Lundin som är högst bästa öppningsläge. Han går in till målvakten före Mikael Edlund. Och så har vi nyckeln Edlund som kämpar i sista böjden. Det är Christian Lundin, Mikael Edlund och Per Edlund.